Faktum. Det hemlösa tidning. Faktum. Hej. Köpa faktum. Faktum. Alltid bra med faktum. Utan faktum hade jag inte överlevt. Det är en kollega till mig som sagt de där orden. Och det är så det kunde slutat för många av oss utan faktum. Och utan dig som sitter här ikväll. Ni är väldigt viktiga. Se dig omkring. Den som sitter bredvid dig kan vara en faktumförsäljare. Under andra omständigheter hade du själv kunnat stå på gatan och sälja faktum. Jag menar, shit happens. Livet kan förändras jättefort. Vi är inte olika, du och jag. Vi är lika. Vi gillar ju leenden och vi gillar ju dans och musik. Med faktum känner jag mig levande. Ur utanförskapet så växer en väldigt god gemenskap. Man blir som en familj. Tack för att ni är med oss här ikväll. Ni gör stor skillnad. Välkommen till gemenskapen. Kära publik, kvällens konferensiärer är Petrina Solange och Peter Apelgren. Hej! Va? Vad är detta för något? Vad wow. Är detta? Ska vi ställa oss på precis, vilken underbar publik vi hade i Malmö för några veckor sedan. Vi har våra ställe här. Ja, pulpeten. Vi kommer hänga mest här. Välkomna ska vi säga till Faktumgalan 2018 eller 2018. 2018 säger vi, den bästa galan. Det finns ju många galor. Det finns exempelvis jag kommer inte ihåg någon i Allhast nu. Men... idrottsgala och sånt. Förlåt? Ja, det är alltid någon sån lite filmgala, lite gympagala, idrottsgala heter det. Och så, lite precis, och ni vet, de har inte gjort någonting. De har åkt skidor snabbt. Och så. Ja. Det är ju ingenting mot vad vi håller på med här alltså. Man kramas, man får ett pris, man gör såna där rörelser med kroppen som att man ser glad ut fast man kanske inte är glad och jättenervös och så vidare. Det brukar vara så på en gala. Men Faktumgalan skiljer sig, för här är det med hjärtat vi kör. Det är, visst är det så? Det är så. Det är bra grejer. Vi kan väl börja med en gång. Vi applåderar hela skiten. Ha? Så ska det vara. Ja. Petrina, har jag fått med er mesta nu eller? Det var bara det enkla också. För er som inte vet vad Faktum är så är det alltså en jättebra tidning. Och när man köper en Faktum-tidning av en försäljare så går alltså hälften av pengarna till försäljaren. Inga mellanhänder och inget sånt. Och det här med att sälja Faktum, det är liksom som, ja, men det är som vilket jobb som helst. Ett riktigt jobb. Det är jobb. Alltså ingen välgörenhet utan det är ett jobb. Visst. Ja. Mm. Ja. Alltså 60 spänn, ingenting, så köp Faktum för fanken. Ja, det är klart ni gör va? Och läs den också. Jag kan ibland vara så, jag läser den inte och skäms för det. Men jag ska skärpa mig. Det ska du göra. Så ska vi göra. Men, vi ska också nämna att vi sänder ju live idag. Ja! På internet. Så gör vi. Var någonstans på? På GP som jag kallar. Göteborgsposten som vi säger. In the neighborhood så att säga. Det kan man gå in och titta. När man kommer hem kan man titta och klicka på och säga åh vad tjock jag såg ut och så vidare. Alltså jag kommer göra det på riktigt. Kommer du göra det på riktigt? Jag står här i panik. Vad gulligt det. Jag står bakom här mycket ikväll. Så här. Det, men en sak som är ny för i år kan jag säga det är att vi har spritt ut oss lite till Götaplatsen. Jo men alldeles utanför här. Där har vi ett soppkök. Men säg inget. Kolla här är vi med någonstans. En vackra bilder. Färgade bilder så här. Ja. Titta! Där står de. Wow! Och de säljer alltså soppa och bröd 100 spänn. Pengarna går
oavkortat till Petrina Solange. Nej, det gör det inte. Det går naturligtvis till Faktumförsäljarna så att de kan köpa billigare tidningar. Visst är det så? Och vad vi ska göra sen, vi ska ta pulsen på dem och kolla hur det har gått för dem där ute. Hur mycket pengar de har fått in och så vidare. Tar vi in en slabbig kock hit och ser hur grisiga de ser ut efter en kväll. Precis. Och sen så kommer vi också ha en paus då ni kan kuta ut och bara käka skitmycket. Så sitt kvar nu för att ni kan äta de här jättegoda sopporna i pausen sen. Och de har också take away. Mm-hmm. Så man kan ta med sig hem ikväll och sitta där på mitt emellan bakfyllan och fyllan och sleva i soppa. Nu ska vi börja med det första priset. Ja, men ska vi ta upp våra gäster kanske? Ska vi göra det? Ja, det gör vi. Och då säger vi välkomna upp till Josefin Mannheimer och... Säg det. Va? Säg vad han heter. Jaha. Viktor Hjelte. Där kommer de upp. Och vi sätter oss i stolarna naturligtvis. Ja. Hej! Vad gulligt vi är. Hej. Har du gjort det fula? Hej, Viktor. Hej, Viktor. Varsågod och sitt. Vad mysigt. Kolla. Väldigt mysigt. Hur långt är det? Det blir väldigt vad jag hamnade här. Men du kan sitta så här med, få stöd i svanken. Kan vi få in en kudde till Jossa? Vi är nästan släkt. Vad är du till min fru? Någonting, va? Ja, jag är ju syssling. Det säger ni om alla i den familjen. Alla är sysslingar. Sådär. Sysslingar och ja, just det. Hej, välkomna hit, har vi sagt det. Och ni ska dela ut massa pengar. Vad är det för pengar? Var kommer dina pengar ifrån? Jag är här och representerar Otto Charlotte Mannheimers stiftelse. Okej. Okay. Och vilka var Otto Charlotte? Men det var två väldigt engagerade människor som brann för att få människor att växa, utbilda sig. Ja, både genom deras engagemang men också genom olika stipendier i olika former. Absolut. Vad tycker du pengarna ska gå till? Om du får välja fritt, var ska pengarna hamna? Utan att avslöja för mycket nu menar du då, eller? Ja. Okej. Okay. Alltså om du får drömma, du får inte berätta vem som... Så långt är jag med att jag inte liksom breakar det här och nu då. Men, vi jobbar ju mycket med både konst och kultur, men integration är en väldigt viktig fråga för oss. Något åt det hållet då, kan man väl säga då, va? Hur långt har du kvar? På tal om integration, eller? Ja, jag tänkte det. Ja, 10 veckor ungefär. Vad härligt, det är jättebra. Men och det är ingenting som du vill fråga nu, för du kommer att göra samma grej alldeles strax. Utan magen alltså så går du upp och gör den här grejen. Men då gör vi så att då går du upp och delar ut ett pris. Trevligt, jättegärna. Ja, en applåd för Josefin Mannheimer. Tack. Förlåt, vet du vad? Du är lite snabbt kanske, eller? Du måste säga att de nominerade er. Ja, jag tänker också det. Att det du säger det helt enkelt, de nominerade är. Så gör vi. El Sistema är inte bara en musikrörelse som arbetar där behoven är som störst. I förorterna med barn och unga. Man tar också socialt ansvar. El Sistemas mål är att ge alla barn verktyg att förverkliga sina drömmar och få ett bättre liv. Mitt livs val. Driver mentorsprogram där studenter träffar ungdomar, ensamkommande och nyanlända. Allt för att inspirera och dela sina erfarenheter. Målet är att de unga ska fortsätta sina studier efter gymnasiet. Resursverket skapar möten mellan företagare, nyanlända och utlandsfödda. Resursverket är ett arbetsintegrerande socialt företag som hjälper människor att få ett jobb. Man jobbar individanpassat från första intervjun till anställning. Tillsammans Cup. Den 6 juni, Sveriges nationaldag, ska varje gräsplätt i Sverige fyllas av fotbollsspelande svenskar, nyanlända och etablerade. Tillsammans Cup är en ideell förening vars mål är att fira nationaldagen i en massiv förening genom fotbollen. Nu är jag beredd här. Vinnaren är... Årets integration. El Sistema. Det du lär dig inom orkester, övning, disciplin och samspel är det du behöver för att skapa dig ett bra liv också utanför musiken. El Sistema startade i ett garage i Venezuela och engagerar idag 9000 barn i Sverige där de förändrar livet för unga i segregerade områden. Grattis!
Wow! Jag heter Camilla Saner och jag är verkligen så glad över detta pris. Jag startade El Sistema snart nog för 9 år sedan och är en av grundarna till El Sistema. Så det kan ju inte bli bättre det här. För 9 år sedan då fick jag möjligheten att ta emot Gustavo Dudamel och Göteborgs Symfonik i en fantastiskt bejublad, oförglömlig konsert i Hammarkullen. Och jag fick också fråga Gustavo då om vad man kan göra med musiken för att bryta utanförskap. Och det blev starten för El Sistema i Sverige. Vi har jobbat som bara den i en rasande fart sedan dess. Så finns El Sistema nu i 30 kulturskolor i Sverige med 250 lärare som dagligen arbetar för att ge barn ett bättre liv och att de ska integreras i vårt svenska samhälle med sina familjer. Ja, barnen sjunger. Vi sjunger och vi spelar tillsammans. Så det är med spelglädje och det är med mod som vi ger barnen ett lärande som gör att man kan skapa sig ett gott liv. Ja, även utanför musiken. Och ja, man blir stolt över sig själv när man lyckas att bemästra ett instrument eller att få sin röst att bära. Och det är inte också minst drömorkestern ett bevis för, som vi har arbetat mycket med de senaste 2 åren. Där ensamkommande ungdomar som på kort tid verkligen har nått ett högt och uppsatt fantastiskt mål. Så ja, musicerande ger oss ett bättre liv. Det är det vi konstaterar. Och också med detta pris. Stort tack. Häftigt, va? El Sistema, du vet vilka de är, du känner till dem. Absolut. Väl. Absolut. Ja. Visst är det häftigt? Ja, men det är jättekult. Ja. Det är kul att vara här. Viktor Hjälte, ja. Jag skulle bara veta, vilka är det du representerar? Alltså, vilka är ni? Nu, idag representerar jag Erik Hjälte stiftelse. Ja. En stiftelse som min bror, min syster och jag startade i vår pappas namn. Vad är det nu? 1,5 år sedan. Och ni gör såna här grejer, men vad gör ni mer? Så är det välgörenhet på olika sätt? Vi gör såna här grejer. Vi bryr oss väldigt mycket om utbildning för barn och ungdomar. Hjälpa till med integration, socialt utanförskap. Och då passar Faktum perfekt in. Naturligtvis. Jättehäftigt. Du, vad var det vi hörde här? Jag har ingen aning. Var det någon av er som satte på igång? Någon som har bild, tror jag. Vad är det vi ska dela? Alltså, vilken kategori är detta? Det är året utbildningsinsats. Alltså utbildningsinsats. Det har man liksom lärare, eller vad kan det vara? Ja, men det kan vara lärare, det kan vara individer, det kan vara grupper av individer som hjälper till på något sätt att... att hjälpa till med utanförskap och utbilda ungdomar eller barn så att de får det bättre. Pedagoger på något sätt som jobbar med barn och sådär. Men vet du vad? Då tycker jag du ska göra det. En applåd. Viktor Hjälte ska dela ut. Varsågod. De nominerade ska du säga också. Alltså, de nominerade är... De kommer här. Sorry. Locker Room Talk. Snacket i omklädningsrummet ska bli Fair Play. Locker Room Talk är en ideell organisation som arbetar för jämställdhet och schyssta attityder i snacket i omklädningsrummen runt om i Sverige. Men är en ideell feministisk organisation som engagerar män i kampen mot mäns våld mot kvinnor. Arbetar med att förändra destruktiva normer kring maskulinitet. Arbetar även internationellt. Berättar ministeriet. Stödjer barn och lärare i områden med hög arbetslöshet i kombination med låga studieresultat. Har olika program och tar tillvara på barnens kreativitet i skrivarverkstäder. Läxhjälpen. En icke-vinstdrivande stiftelse som ger gratis läxhjälp i socioekonomiskt utsatta områden. Med visionen att alla barn ska ha förutsättningarna att klara av skolan. Och vinnaren av årets utbildningsinsats är Läxhjälpen!
Deras vision är ett samhälle där barn växer upp med förutsättningar att klara skolan, utvecklas och nå sin fulla potential. Över 1000 barn får hjälp av Läxhjälpen, som angriper ett av Sveriges största problem idag. Bristen på att integration och att allt fler unga inte klarar skolan. Utvalda och avlönade högskolestudenter hjälper unga i utsatta områden. Samtidigt som de unga får hjälp med läxorna får de goda förebilder i sina mentorer. Stort tack! Alltså jag är jätteglad. Och i 10 år har vi kämpat på Läxhjälpen för att få fler barn att klara skolan och nå sin fulla potential. I juni i år så slutade 18 600 elever skolan utan att komma vidare till gymnasiet. Vi vet att det är i skolor där 3 av 10 går vidare. Det är inte värdigt ett demokratiskt samhälle. Och vi jobbar för att fler barn ska klara sig vidare. Och allt från att höja sina, alltså få hjälp med det de behöver, till att vi vet att våra elever också höjer självförtroende, studieteknik och också motivationen och lusten att studera vidare. Så under de här 10 åren så har vi fått flera tusentals barn att gå från underkända betyg till att höja de betygen och motivationen och klara sig vidare till gymnasiet. Så jag vill... Vi finns idag i 10 kommuner, i 44 skolor. Och jag vill tacka alla våra 400 medarbetare, våra unga högskolestudenter som gör ett fantastiskt jobb. Och våra partners, näringslivet, som går in och finansierar löner till våra läxhjälpare. Idag har vi elever som förut var elever från Läxhjälpen som idag är högskolestudenter och fantastiska läxhjälpare och förebilder. Så cirkeln är sluten. Och vi kommer fortsätta det här arbetet tills vi ska hjälpa alla de här 18 600 och alla komma vidare. Så tack så jättemycket för det här priset. Det betyder väldigt mycket för oss. Tack! Nu har det blivit dags för kvällens första dansnummer. Så jag skulle jättegärna vilja upp en representant från dansgruppen The Sugar Collective. Välkommen upp! Hej! Välkommen hit! Tack snälla! Vad heter du? Jag heter Karin. Hej Karin! Kan du beskriva lite kort, vad är ni för liksom en dansgrupp? Vad står ni för? Vi står väldigt mycket för starka kvinnor. Vi är 11 stycken tjejer som har dansat ihop i snart 6 år. Oj! Det är inte så lite. Hur började det och kom in på det här? Liksom, och fann ni varandra? Vi var några stycken av oss har gått samma utbildning. Så vi gick en 4-årig dansutbildning. Och sen kände vi att vi ville skapa något eget och fortsätta träna ihop och sådär. Mm. Och det gick ju riktigt grymt för att ni har ju gjort massa balla grejer. Ni har varit med i Talang, blev tokälskade och mycket rättfärdigt för ni är riktigt grymma. Och ni har också varit bakgrundsdansare till Sara Larsson. Så ni har ju hunnit med en hel del. Och vad har ni för er just nu? Just nu så är vi i en period där vi skapar lite nya nummer. Vi försöker jaga lite nya projekt och nya jobb och sådär. Så härligt. Nu ser jag att scenen har snurrat klart här, så var god ta plats. Och så ger vi en jättestor varm applåd till The Sugar Collective!
when you scream and they don't come running. I can feel your heartbreak, honey, when you cry and they don't do nothing. I can feel your heartbreak, honey, when you scream and they don't come running. I can feel your heartbreak, honey, when you cry and they don't do. The Sugar Collective. Hade jag gjort en sån rörelse så har jag legat i 14 dagar. Bara jag har tackat så här så tycker jag det är jättejobbigt. Ni har ju sett det här fina priset som jag har, alltså den här glasgrejen vi har, va? Den har Åsa Jungnelius gjort. Där, ja. Då kommer det där. Mm. Där är hon. Ingen som har på nya byxor. Och låna ut. Vad ska du göra åt nu? Nej, ingenting. Det är att jag ser ju här bak och det ser ut. Är det roligt med sånt? Alltså? Ja. Och hon jobbar på Kosta Boda Orrefors och är formgivare, så hon har tagit fram den. Mm. Men jag undrar en grej. Nu kommer det en fin cliffhanger. Vem har tagit fram vinnarna? Det säger jag inte. Oh. Det har givetvis juryn gjort och de ska vi få möta nu. Absolut. Engagemanget var enormt. Hundratals nomineringar kom in från Faktums läsare. Därefter har juryns jobb tagit vid. Att välja ut finalister och vinnare i de fem kategorierna. Juryn är Karina Servakos, representant Sätela Foundation. Mina Dennert, journalist, debattör och skapare av hashtag Jag är här. Lina Mannheimer, filmare och representant för Otto och Charlotte Mannheimers stiftelse. Snetsana Bosinovska, redaktör på Göteborgsposten. Hamid Safar, krönikör och rektor på Sjumilaskolan i Biskopsgården, Göteborg. Faktums chefredaktör Sara Brits. Porträtt blir det nu. Sälja porträtt. Varsågod. Hej, jag heter Hans. Jag spelar fotboll med Hemlösa. Men vi på Göteborg är så jävla snygga, va? Så jag får bönnen på foten. Jag skickar upp den i luften och gör sig skärappen. När jag är ute på stan och säljer Faktum, då är jag Flory i mitt efternamn. Då är han den där clownen. Och det är jag helt medveten om. Men annars kan jag inte sälja tidningen. Min tur att träffa någon som vet vad jag behöver. Det verkar som mina samma dag för alltid det jag... Så säger någon på bolaget där: Nej, du har bett om hjälp. Du får inte handla här idag. Skrattar för mig själv och tänker det var kanon. Att de gör så mot mig, att de hjälper mig, att stöttar mig. Idag är jag alkoholist, tyvärr. Kämpar väl denna dag. Går bra nu ett tag. Hoppas det ska fortsätta. Så många människor omkring mig utan varken mening eller mot. Jag började knarka när jag var 13 år. Jag slog i min första amfetaminspruta i armen när jag var 17. Det är för att döva det jag har varit med om. Och det var ingen rolig uppväxt jag haft. Jag vågade inte vara hemma, men man fick ju stryk stup i ett av den här fosterfaren jag hade. Till slut så sa min mamma, du kan inte bo här längre. För han kommer slå ihjäl dig snart. Hon fick inte krama mig. Jag kramade mig i smyg. Mina syskon, mina storsyskon Lennart och Kerstin fick aldrig stryk.
Det var mig han var på hela tiden. Varför vet jag inte. Jag fick aldrig svar på det. Man dövde ju sig med haschet och ölen. Jag har bråkat hemskt mycket. Det här är inte att skryta om att jag kallas för yxmannen en gång i tiden. Jag var jävel på yxan. Det var ju så när man gick på amfetamin. Och då kände jag att nu får det vara slut på det här krigandet och bråkandet. Så tog jag en kontakt, en psykolog då. För det har gjort nu 2 år. En jättefin dam. Och hon har fått mig på att kunna sitta stilla så här och prata med er. Förut var jag alltid fladdrar omkring som en skruv. Och jag ser gamla filmer där så tänker jag att det är inte jag. Det är någon annan. But tonight, I wanna see it in your eyes. Men fotbollen är ju mitt allt. Och då var min exfru sa så här, Hans, de söker en hjälptränare på Faktum. Vadå? Ja, men fotbollen. Ja, de ska starta ett fotbollslag så jag åkte dit. Skulle du vara med så får vi sälja Faktum, säger han till mig. Och jag börjar sälja. Ibland tar jag ut mina tänder så sätter jag upp dem hit, va? Och ni köper en tidning till mig, va? Så har jag råd att gå till tandläkaren, vet du? Och du blundar en gång. Så kan jag gå för tandläkaren och ropa dig. Jag kan lägga en hundring där och gå om ni ger mig en tidning. Och jag får en hundring. Så du går till tandläkaren. Och jag får ihop 380 kronor, säger jag då. Och jag skrattar ofta. Jag har en glad skit. Fast det har varit med om mycket illa. Men det får man lägga bakom sig och gå vidare. Startat mitt fotbollslag med hemlösa. Det är ju min dröm att bli fotbollstränare igen. Och då hjälpa folk som är på glid, som jag själv har varit. Som aldrig fick hjälp. Jag fick ju aldrig hjälp. Det var ju bara så hela tiden. Bort med dig, bort med dig, bort med dig. Men här är tvärsom för mig. Jag tar emot dem istället och kramar dem. De visar att jag är kanske pappa till dem på något vis. Låtsas pappa. Och det är värre med mig faktiskt. Jag är ju nykter den dagen. Och de jag har sett, deras ögon lyser. De kanske hellre aldrig fått en kram. Jag går ju ibland och tar prover bara för att visa för mina barn och barnbarn. Att jag är ren. Kommer så vara resten av livet. Jag vill det. Jag vill vara Hans, farfar och morfar Hans. Och pappa. Jag kan berätta direkt, jag är från Ucklum, jag är uppvuxen i Ucklum. Det är inget man skryter över, men så är det. Det står på båda sidor skylten Ucklum, så här när man åker förbi, så det är inte jättestort. Det är lite undantagstillstånd kan man säga som gäller det. Så jag hade en enpetare, en slags moped är det, med påhängsmotor. På den tiden hade jag långt hår, men också en gång under påverkan av mellanöl som det fanns på den tiden, så råkade jag trassla in håret i den remdriften som var så att jag fick ha goda vänner som en morakniv skar av mig stora delar av håret, helt enkelt. Och varför säger jag detta? För att vet du vad det var för märke på den moppen? Nej. Velocett. Det var så. Det heter ju kvällens nästa artist, som Stina Velocett. Alltså. Hon kommer ju härifrån Göteborg, är svenagrym, har varit ute och turnerat hela förra sommaren och är aktuell med att skriva lite nytt material till nya skivan och så här. Och hennes mest kända låt förra året var Ska det vara så här? Och den ska hon köra nu för oss. En varm applåd till Stina Velocett. Börjar bli vår, men natten är kall än. Drar upp luvan när jag hoppar av vagnen.
Slänger en blick över axeln. Jag knyter näven runt om nyckeln i handen. Tar en genväg genom den andra. Går den med fungerande lampor. Tänk om jag aldrig skulle komma hem till mina barn igen. Kunde tagit en taxi men då vet man aldrig vad som. Ska det vara så här, ska det vara så här, ska det vara så här. Ska det vara så här, ska det vara så här, ska det vara så här. Mina systrars historier har rinner genom mig. Och alla andra håller. Ska det vara så här, ska det vara så här, ska det vara så här. Ska det vara så här, ska det vara så här, ska det vara så här. Mina systrars historier har rinner genom mig. Vi kommer aldrig hålla käften. Har du någonsin sagt till din bror en bästa men när du kommer hem? Har du någonsin extra skor för att kunna springa på hemvägen? Har du någonsin sett i spegeln och tänkt att jag får skylla mig själv? Har du någonsin låtsats som ens för att du inte vågade säga nej? Har du någonsin sagt till din bror hur vågar du följa med den tjejen? Tänk ett steg till, vad som helst kunde hänt. Vet du hur det känns, vet du hur det känns. Vet du hur det känns, vet du hur det känns. Jag känner att det räcker, jag känner att det skälver. Jag känner att det lämnar, jag känner att det vänder. Jag tror det nu det händer, vi lyfter våra händer. Nu skapar vi legender. Jag känner att det räcker, jag känner att det skälver. Jag känner att det lämnar, jag känner att det vänder. Jag tror det nu det händer, vi lyfter våra händer. Nu skapar vi legender. Ska det vara så här, ska det vara så här, ska det vara så här. Ska det vara så här, ska det vara så här, ska det vara så här. Mina systrars historier, de rinner genom mig. Och alla andra håller. Ska det vara så här, ska det vara så här, ska det vara så här. Ska det vara så här, ska det vara så här, ska det vara så här. Mina systrars historier, de rinner genom mig. Vi kommer aldrig hålla käften. Det får vara bra så här. Det får vara bra nu. Hon skulle bara tvätta, hon skulle bara handla. Hon skulle ut och dansa, hon skulle ut och spela. Hon ville bara leka, hon ville bara leva. Får alternativ som får mig att spy. Vill bara vara fri nu, men han som går fri ju. Hon vet att skulden inte är hennes att bära. Hon bär den på sina axlar, hon bär hela världen. Hon bär hela världen. Hon bär hela världen. Hon bär hela världen. Tack. Tina Velluse, välkommen. Ja. Grymt kört. Ja, det kan du få göra. Gött att ha dig här. Kul att vara här. Hörs jag? Ja, det gör du va? Det tror du gör. Ja, nu. Ja, det gör du. Ja. Jag ska inte dra ut på det här. Du ska ju också dela ut ett pris. Ja. Årets opinionsbildare. Exakt. Och det känns... Känns bra. Det känns extra fint för mig att få dela ut just det här priset. Jag tänker väldigt mycket på det... I min egen, i mitt eget arbete, hur jag kan jobba med min plattform genom min musik, att få ut mina värderingar och mina åsikter. Och årets opinionsbildare då är en person eller organisation som drivit opinion i utanförskapsfrågor. Årets starkaste röst som verkat i faktums anda i den offentliga debatten. Och de nominerade är... Bianca och Tiffany Kronlöf. Systrarna bakom Full Patte som levererar frispråkig, humoristisk och samhällskritisk humor med allvarlig och normkritisk samhällsanalys som botten. Ann Ramberg. Generalsekreterare i Svenska advokatsamfundet. En kritisk samhällsdebattör bland annat vad gäller svensk flyktingpolitik. Försvarat kungen och menar att palestinierna på Västbanken behandlas djupt diskriminerande. Matilda Brink Larsen har under flera år höjt rösten och aktivt arbetat för ensamkommande flyktingbarn och unga. Initiativtagare till föreningen Agape som öppet stödjer barn som blivit utvisade, åldersuppskrivna eller flyttats från sina boenden.
Tarana Burke, hashtag MeToo. Social aktivist som startade MeToo-rörelsen 2006 i New York. Den ursprungliga rörelsen riktade sig till unga kvinnor som blivit sexuellt utnyttjade. Driver organisationen Just Be Inc. som jobbar för svarta flickors fysiska och psykiska hälsa och fortsätter att diskutera MeToo. Ja, och vinnaren ska vi se här nu. Vinnare av årets opinionsbildare är Tarana Burke. Hashtag MeToo togs upp i Hollywood och spreds som en löpeld genom världen. Kvinnors berättelser om sexuella trakasserier, övergrepp och våld är inte längre privat. Det har lyfts upp som ett strukturellt problem. Kvinnan bakom hashtaggen, Tarana Burke, fortsätter sitt enträgna arbete för flickors rätt till en trygg tillvaro. Thank you so much for this honor. I can't tell you how much I have talked about Sweden over the last several months since Me Too exploded. I think that you all have been a wonderful example of how the Me Too movement should grow globally. We have so much work to do around the country, around the world, to really spread the message of what the Me Too movement actually means. And you all have been at the forefront of doing that work. So I'm so honored to be honored by you, and I'm so grateful for how you have embraced this movement and this work and really embraced the true meaning of the Me Too movement. So again, I'm super grateful to you all. I'm grateful to, I hope I'm saying it right, Factum for this honor. And I hope to see you all in person within the next year so I can truly say thank you to you. Heartfelt thanks from my side of the world. Thank you. Sa hon faktum, det sa hon, va? Och inget annat. Då gör jag så här, åker jag till New York med den här första klass och så. Och så kanske ni sitter och undrar så här, blir det inget försäljarporträtt? Självklart blir det det nu. Varsågoda. When I was child and I was for the first time in a little school, I tell myself I will become a teacher. So I follow this and I do it, and I'm very proud. It's not easy to be a teacher in my country. You work a lot of and they pay you nothing, more nothing. But I do it because I like it. I miss to teach. I miss to speak about biology. When comes the night, I dream I'm in Romania, because I miss Romania. My daughters, my home, my school. My parents, of course, but the most important for me are my daughters. You and I, in a little toy shop, buy a bag of balloons with the money we've got. So it's very difficult to stay far away from your child. I think it's a sacrifice. I have to do this sacrifice because I don't want to that situation repeat from them. I want to be happy, and I want to do more. My child need money. I have to send money. So I started with this, with Factum. In Ika Maxi, Westerhamen, they know me, I eat in that place, I make my shopping in that place, and the boss become my friend. Always he say me, hello, how are you? Did you sell something today? He's a very nice person. And now I think I have in that place 100 friends.
100 customers at once, I think it's good. So, if you want to do something, it's the most important one to do. Nobody give you nothing if you don't want to do something. That is my opinion. And now I have a job. I work for Heimfried. I make clean in private house. And I'm lucky because I have a job. It's very difficult to have a job in this country if you are not Swedish. I like what I do because when I finish, I'm very happy when I take a look. Oh, it's good. I do it good. So it's good, but it's very tired. So I think you have to be a positive person to have a little success, I think. If you are pessimist, you don't do nothing. You took me in, you drove me out, yeah, you had me hypnotized. My dream now is to become a biologist in this country. I know it's a dream, but in this life, all my dreams become reality. So I hope to become a reality, this dream. My husband always told me, you want to go to come back in Romania and you want to work from 500 euro? Do you want this? No, I don't want. So you have to do all the things that you need to become biologist here. You don't sleep in a car. You will have your apartment like a Swedish people. And I always laugh because it's not easy. When I was in a magazine, in a Self-Actum, I see the people with a card in a bankomat. And I told my husband, when I have a card and I will take my money from the bankomat, I will become a Swedish person. And now I have a card. And my husband told me, ah, you are a Swedish now. So if you want something, I think you can do it. Mama, I'm coming home. Alltså, det är helt otroligt. Bara genom att man köper en tidning som dessutom är bra. Fan vad jag ska köpa Faktum imorgon. Alltså. Det är helt sjukt. Jag är helt rörd. Det är helt fantastiskt grej detta. Jag får egentligen inte vara part, men skiter i det. Jag säger att det här är kanonbra. Vi tar en till för Faktum. Ja. Nu ska det bli musik av gammalt gott snitt, så att säga. Så jag välkomnar in både Micke och Knut. Och det är Knut Angered och Micke från Pepperland. Wow! Right on. Här, kolla, här får du den. Hej, Peter. Hallå, gubbar. Hallå, gubbar. Vad goa ni är, ni lilla goa. Hej. Hej, titt. Jag står ära att få vara med, måste jag säga. Är det sant? Alltså, ja, det är vad det. Har ni för uppställning idag? Ja, du menar här? Ja. Ja, alltså, jag blev tillfrågad om jag ville vara med på skivan för det första. Ah, okay. Och då såg jag att det var ett önskemål där om ett antal Beatles-låtar, och det ligger mig ju väldigt varmt om hjärtat. Och så har jag min gode kamrat Micke Isaksson här, som är Beatles, mer eller mindre. Så då ringde jag honom och undrade om vi skulle kunna göra någonting tillsammans. Och det kunde ni, eller? Ja, det kunde vi. Det roligt att ha sagt nej nu. Ja, just det. Vi hittade ingen låt. Nej, ni gjorde fanns inga låtar. Inga låtar. Nej, så vi valde faktiskt att köra While My Guitar Gently Weeps. Ja, det tycker jag ni ska göra. Ja. Kör på, killar! Ja, tack! Knut och Micke och Pepperland in While My Guitar Gently Weeps. Love.
Och Knut Angred. Ja, så ska en gallsten dras, som man sa. George Harrison var det som skrev den. Eller, han skrev inte så många, men de var bra. När de hade slagit igenom Beatles så frågade de honom i någon intervju så här: är det så att ditt kändiskap och att du har blivit rik och så, att det har påverkat det? Ja, sa han då. Ja. Han var inte mångordig så, men han var bra på att spela musik. Alldeles strax så ska vi se hur det går för våran sopperiet där ute. Och ni har ju chansen nu när ni kommer ut. Så vi har Petrina bland sopporna, och det är ju livsfarligt. Hon kan ju tuta i sig ett par liter utan att det är någonting konstigt. Vi ska se alldeles strax här. Petrina! Tjena, jag står här ute med Mikael Sande. Det känns lite dumt att prata så här över kastrullerna, men hur har det gått här ute? Det har gått alldeles utmärkt. Det är lite kallt just nu, men sopporna, de värmer. Du får värma dig här över ångorna. Och jag tänker snart så ska publiken ut här och käka sig runda och trinda. Vad har du att bjuda på idag? Det är fantastiska goda soppor. Jag har ätit allihopa. Vi har en Karl Johansson-soppa. Vi har en fisk- och skaljussoppa. En morotssoppa som är smaksatt med lite havtorn. En klassisk kålsoppa. Och så en morotssoppa till med lite ingefära. Härligt, låter riktigt gott. Och nu är det så att jag var så dum så jag tog liksom inte på mig någon jacka eller så. Så nu går vi tillbaka in till dig, Peter. 100 spänn alltså. Och pengarna går till något bra och ni kan ta med er hem och så vidare. Och få en liten brödbit också så ni kan ge till duvor och vad ni nu kan vara på vägen hem. Och så. Vi ska ha en liten paus nu. 20:40 ropar de här någonstans. Och vad kan det betyda i tid, Mats? Du som kan räkna snabbt. 20:40. Då tittar jag mig runt. Finns det någon klocka här? Vad ska vi säga att det är? Vad skulle du säga att det var? 5 över. Det vill säga 20 för 35 minuter. Visst är det så? Vänta. Ooh.
And over graves we'll all get laid. And from the baby some will teach us what the hell our souls were born to do. Stora applåder för Baltic Seamen! Shit, vad häftigt! Varsågod att ta plats här. Ni ska också få lite vatten. Wow. Fy, vad häftigt. Det var världens mest avancerade teambuildingövning. Där gäller det fan att lita på varandra. Alltså. Riktigt grymt. Välkomna hit. Ni ska också få en mikrofon du kan få hålla. Vad heter ni? Jag heter Nilas. Adde. Och vi är Baltic Seamen. Det är okej att bara andas lite, ett djupa andetag. Hur kom ni in på det här? Det är ju skithäftigt. Vi gick faktiskt ett cirkusgymnasium. Eller hur? Ja. Ja. Det är alltså en gren av cirkus. Det är exakt, det är en disciplin av cirkus. Och vad kallas det för någonting? Kinesisk påle. Men Chinese pole. Chinese pole, ah, okay. Och det, har, alltså, det har ingenting att göra med pole dance. Jag skojar inte, för att det, nej, jag trodde det när jag läste. Nej, det har det inte. Nej. Men pole dance blir mer och mer influerat av Chinese pole, kan man säga. Ja. Ja, vad häftigt. Hur länge har ni på med det här? Det här numret. Mm. Det tog ungefär 1,5 år att göra. Sen har vi kört det ungefär 1 år. Mm. Hur känns det? Hur känns det i händerna just nu? Det känns okej. Okay. Blir... Men du blöder ju faktiskt. Bara in här, det är lite blod här och lite blod där. Det är på riktigt detta. Men man får lite så här krokodilskinn. Verkligen, verkligen. Och vad har ni liksom, har ni något tips för att... Om man är jättenervös så blir man ju svettig i händerna, antar jag. Då går det inte så bra. Nej. Så ja. Har ni någon sån här... Ja, det brukar vara mitt problem. Ja. Är det därför ni gör så mycket med håret att ni torkar av? Ja, exakt. Innan och... Vet ni vad, jag ska låta er pusta ut. En jättevarm applåd till Baltic Seamen. Shit vad grym han är. Tack så mycket. Så får ni gå den sidan. Wow. Nu har det blivit dags att dela ut pris i kategorin Årets avslöjare. Och här för att göra det är SVT:s Valeria Helander. Välkommen upp. Ja, årets avslöjande alltså. För mig så är en avslöjare en person som, oavsett om man är en granskande journalist eller en whistleblower, någon som brinner för sanningen, som prioriterar sanningen framför sitt eget välbefinnande och i många fall även framför sin personliga säkerhet. Det är en person som
alltså, brinner för att ge en röst till de som är mest utsatta i samhället. Och för det så förtjänar de att hyllas, vilket är det vi ska göra ikväll. Priset årets avslöjare kommer att gå till någon eller några som avslöjat orättvisor, missförhållanden eller andra oegentligheter. Man har påverkat opinionen och stått upp mot etablissemanget. Och de nominerade är... Den svenska trollfabriken. Mattias Ståhle, Eskilstuna-Kuriren. Granskning Sverige, som lurar till sig intervjuer med hjälp av fejkade identiteter i syfte att sprida hat och hot mot politiker, journalister och vanligt folk. Familjen av Johanna Bäckström Lärneby, Aftonbladet. Vi pratar om parallellsamhällen. Under 11 års tid har Johanna Bäckström Lärneby följt familjen Ali Khan från Angered och berättar om en familjs inflytande över en hel stadsdel. En del säger maffia. Själva kallar de sig problemlösare. Flickan bakom pansarglaset av Kerstin Weigel, Aftonbladet. Josefin är 14 år och har placerats på 33 olika familjehem och vårdinrättningar. Hon kallas Sveriges farligaste flicka och bor med 8 vårdare bakom ett pansarglas. Trots detta kan hon ta livet av sig. Vem bär ansvaret? Hedersflickorna, 527 hedersoffer, av Mikael Verdicchio, Eva-Lis Björk och Stefan Berg, Göteborgsposten. En granskning av 527 fall där barn och unga omhändertagits eller vårdats på grund av hedersproblematik. Barn som beskriver sina hem som ett fängelse, där de riskerar att bli bortgifta och misshandlas för att de tagit av sig slöjan eller träffat en pojkvän. Det var 4 mycket imponerande granskningar, men det kan bara finnas en vinnare. Och årets avslöjare är Den svenska trollfabriken av Mattias Ståhle på Eskilstuna-Kuriren. Mattias Ståhles infiltration av Granskning Sverige, publicerad i Eskilstuna-Kuriren och Strängnäs tidning, gjorde att han och hans familj hotades. Men publiceringen, som även uppmärksammades utomlands, gjorde också att Granskning Sverige fick sig en knäck. De är fortfarande aktiva, men fler har lärt sig hur trollringar fungerar. Fler har större kunskap om källkritik och färre låter sig luras. Oj! Vet ni, jag gick ut och rökte lite här i pausen för jag var lite nervös så jag ville inte äta soppa. Jag sprang på Hans som vi såg på film här tidigare. Ni vet han som säljer tidningar och kan plocka ut sina egna tänder och sådär. Han var väldigt rörd över den här uppmärksamheten han fick av oss här inne. Och det här är lite värt att komma ihåg när man nu står och delar ut priser till journalister. Därför att som journalist så är det är ju lätt att få för sig att man är störst och bäst och vackrast bara för att man har skrivit artikeln som leder till någonting. Men alla artiklar handlar om människor. Alla bra artiklar åtminstone handlar om människor. Och det är egentligen de som ska stå i centrum för journalistiska priser. Nu är just reportaget Trollfabriken, det är ganska mångt och mycket en journalistisk produkt. Det vill säga att den handlar i huvudsak om människor som antingen är journalister eller människor som låtsas att de är journalister fast de egentligen är någonting annat. Och jag skulle vilja säga att å Eskilstuna-Kurirens vägnar så är jag väldigt glad att stå här. För att Eskilstuna-Kuriren är en väldigt liten tidning. Det är en lokaltidning som läses av människor i Eskilstuna, Strängnäs och Flen ungefär. Det är ganska ovanligt att det vi skriver får sån inverkan så att folk i Göteborg läser det. Det är ganska häftigt. Och det känns väldigt roligt därför att ni har säkert har inte gått er förbi att det pågår en tidningskris i det här landet som gör att väldigt många tidningar har svårt att klara sig och verka. Och istället för att då kan man välja 2 vägar. Antingen satsar man på billig, enkel och snabb klickjournalistik
eller så satsar man på kvalitetsjournalistik och försöker arbeta sig ur den här krisen. Och jag känner mig mest glad idag därför att jag får stå här lite som ett kvitto på att det lönar sig att arbeta sig igenom krisen. Men jag har inte gjort det här jobbet själv. Det är en tidning som har gjort det, det är en redaktion som har gjort det, och det blir inte möjligt att komma dit vi kom om man inte ser det hela som en lagprestation och inte som en soloprestation. Tack så mycket för priset. Jag är väldigt rörd. Ja. Nu har vi en sån här svänga scen, en historia som jag ska berätta. För när jag var i eran ålder så hade vi en gillestuga hemma. Jag vet inte om ni vet vad det är. Och mamma, hon var uppe på i köket. Mamma var ensamstående. Pappa bodde ju för sig hemma, men på den tiden var det så. Vi spelade musik, vi spelade plattor. Man hade vinylplattor på den tiden. Liksom svarta stora grejer som knäckebröd. Och lät ungefär lika dåligt. Vi spelade Frank Zappa och mamma var så: stäng av knarkmusiken! Och så kunde det vara Pink Floyd var det: stäng av knarkmusiken! Och allt vi spelade var knarkmusik på den tiden. Och det var det också, jag ska vara ärlig mot det att säga. Men när vi satte på en platta så var det så: det där är bra! Och det var just den artisten som vi ska ta in nu. Men innan jag säger det så ska jag berätta att jag spelade det för min 16-åriga dotter Olga. Så spelade jag den här skivan då, som bland annat han, och som han är med och sjunger på. Som kommer in snart. Det är lite hemligt för att låten heter Främling. Så att vi tänkte göra en rolig grej för att han är lite dold. Så här, va? Han kommer ju synas när han står där. Så här. Och då till och med Olga säger så här: stäng av den knarkmusiken. Nej, jag skojar, det sa hon till. Hon tyckte det var jättebra. Nu ska ni få höra en stor applåd för Ulf Dageby. Visa mig vägen ikväll.
jag litar på dig. Sen blir vår kärlek aldrig främmande igen. Sen blir vår kärlek aldrig främmande igen. Tack ska ni ha! Va? Vilken låt! Va? Kom här. Alltså, Alva, helt sjukt. Men vad fan gör du den låten för? För det jag gillar den. Det är en jättefin låt. Är det det? Och Oscar i bandet, ja, här, han sa att fan, nu hör man ju texten. Men det gör den man har man väl inte tänkt på innan. Nej, den kommer bort lite grann, men du gestaltar, ja, den mer än sjunga egentligen. Kan, ja, man säga så? Det, ja, ja. Vad det gör, kan du göra. Vad gör Ulf Dageby nu för tiden? Jag är ute och spelar med rockorkestern för 51:e gången. Ja, samma låtar. Ja, samma låta. Men det ständigt nya medlemmar. Är det någon låt ni inte gör? Nej, jag skojar. Det är klart det är svårt att säga. Vilken är din bästa låt? Kom igen. Ja, det är Barn av vår tid. Är det det? Ja. Livet är en fest också. Men Barn av vår tid är lite tyngre så, va? Ja, en tyngre. Mycket tyngre. Livet är en fest. Du brukar sjunga i Göteborg. Livet är en fäsk. För att se om någon hör det. Gör de det då? Nej, aldrig. Jättebra. Vi tackar Ulf Dageby. En applåd! Wow! Wow! I love you, man. Alltså, fattar ni? Ja. Då kanske ni tänker så här. Vad händer med de här försäljarporträtten? Har de inte dem längre? Jo, det tror fan. Det kommer där. Det är bara... Varsågoda. Det är färdiginspelat nu, för gjorde man ju så. Jag började 20-årsåldern och jobbade på betongfabrik. Där var jag nog i 15 år i alla fall. Under de första åren på betongfabriken då körde vi 3 skiftgång. Men vi hade bara 3 arbetslag. Jag bytte skift varje vecka. Tror jag 3 år. Förmiddag ena gången, eftermiddag andra gången och så nattskifte. Och så var det helt plötsligt förmiddag igen klockan 5 på morgonen. Sånt där är förbjudet idag, men det var det inte då. Och det där gjorde nog att jag kanske aldrig kunde koppla av riktigt. Det var nog att supa det de dagarna man var ledig för att hinna varva ner lite. Jag var nästan aldrig nykter när jag var ledig, men det gick att jobba. Och då var jag nykter. Men så sadlade jag om helt och hållet och började jobba som vårdbiträde på sjukhuset. Det tyckte jag om. Det var ett bra jobb. Men i slutet av den perioden, jag var nog där, jag vet inte hur länge, 8-9 år i alla fall. Då insåg jag att nu har spriten tagit för mycket. Så jag insåg själv och sökte själv hjälp. Så jag har varit på behandling sen. Började liksom där, men det tog ändå flera år innan jag var helt nykter. Men det hjälpte. Jag kom på rätt väg i alla fall. Så nu har jag i alla fall varit nykter i 15 år. Och idag mår jag ju bra. Jag har egentligen ingenting att skylla på. Jag hade en bra uppväxt, bra föräldrar. Jag har haft en bra familj. Men det blir fel ändå. Morsan var barnmorska. Och farsan jobbade åt järnvägen. Och jag var väl inte klassens ljus, men ja, jag krånglade mig igenom skolan som alla andra. Det var inget märkvärdigt med det. Däremot tyckte jag inte särskilt mycket om att gå i grundskolan. Det var inget roligt. Nej. Jag var skolelev från första dagen, så vitt jag kan minnas. Men inte så att jag hade problem med skolan, jag hängde väl med. Och sådana saker som mobbing och sånt, det fanns ju inte på den tiden. Det fanns väl halvelaka ungar då, men det var ju inte som det är nu. Men som sagt, det jag inte tyckte om då, har jag lärt mig att tycka om sen.
För att skriva tycker jag är kul. Och, som sagt, det var också skitkul. Sjukvårdskursen var kul. Och jag gjorde ett avbrott på betongfabriken och utbildade mig som svetsare över ett år också. Och det var också kul. Så man kan ju ändra på sig, tydligen. Gatutidningsförsäljarföreningen i Skåne. Det var ett långt ord. Det är skitjobbigt att skriva på varje styrelsemöte, men det är ett bra ord, för det är en jättebra förening. Och så vet jag har hört så är den väldigt unik. Det finns nog ingen annan gatutidningsförsäljarförening. Jag vet inte hur många medlemmar vi har, men det är ganska många. Men då är vi ju i alla fall några stycken åtminstone som är ute och reser ibland. Det var vi som gjorde Oslo-resan. Jag har aldrig varit i Oslo förr. Och skulle aldrig livet ha tagit mig dit, för det kostar ju. Så det är jättebra för folk att gå med i föreningen. Och lära känna andra säljare lite fortare. Och de här två sista åren med Faktum, det har varit riktigt bra år. Jag har sålt i Malmö i 2 år förut. Men det gjorde att jag hade en penningtid på ungefär 5 timmar varje dag. Men till Bromölla har jag bara 1 timme och 20 minuter. I början var det kul, för jag har inte åkt så mycket buss och tåg i mina dagar. Men nu räcker det med halva tid. Och söndagarna försöker jag umgås med min son. Så de har vi vikt för det. All min vakna tid säljer jag tidningen, och det trivs jag med. Det är nog det roligaste jobb jag har haft någon gång. Nu måste jag snyta mig bara så du vet nu. Du får klippa bäst tanken du vill. Nej, tack. Kramas lite. Ja, tack. Mm. Vad härligt. Ja, nu kommer jag med här. Jag fick så mycket kärlek. jag tänker vi... Men det är ju en kärlekskväll. På... Det, alltså, är ju det är ju det, va? Det är ju faktiskt det. Ja, ja, ja. Vad händer nu? Det ryktas alltså att det ska delas ut pris. Det ska det göra. Det är dags för årets sociala entreprenör. Yes! Och Vincent Gribelius kommer upp. Varsågod! Tjena! Hello! Hej! Vi på Settler Foundation ser att Sveriges sociala entreprenörer fyller en enormt viktig roll i vårt samhälle. Genom deras personliga engagemang och sin beslutsamhet hjälper de många och medverkar till utveckling i positiv riktning. Priset Årets sociala entreprenör ges till en person eller organisation som skapar vägar in i samhället för människor i utanförskap och social utsatthet genom sitt arbete. Verksamheten ska gynna både individer och samhället. Och de nominerade är... Abis. De är ett antirasistiskt kooperativt företag som erbjuder sina kunder hushållsnära tjänster. Abis anställer EU-migranter och asylsökande familjer för att göra det möjligt att de ska få arbets- och uppehållstillstånd i Sverige. Tris. Tjejers rätt i samhället. En ideell organisation som arbetar med förebyggande insatser mot hedersrelaterat våld och förtryck. Driver utbildningar, jourverksamhet, fotbollslag och simundervisning. Barnrättsbyrån. De är en ideell förening som företräder barn och unga. Erbjuder råd, stöd och hjälp som rör barn och deras rättigheter. Changers Hub. Kallar sig sociala entreprenörer, sociala aktivister och mångsysslare som stöttar unga entreprenörer. Har kurser, seminarium och skapar nätverk och erbjuder en plats att jobba på. Och vinnaren är... Tris. Grattis! Två systrar i Uppsala hade tjejkompisar som aldrig fick vara med på skolfester eller klassresor. De hade en kompis som var rädd för att bli bortgift, men hon fick ingen hjälp.
2002 mördades Fadime. Sverige vaknade, TRIS grundades och är idag en av landets stora organisationer som arbetar resultatinriktat mot hedersrelaterat våld och förtryck. Tusen tack, verkligen. Vi på TRIS bildades för att alla har rätt till ett självvalt liv. Med de här pengarna kan vår verksamhet fortsätta och framför allt kan fler tjejer få ett självvalt liv och fortsätta med de här aktiviteterna som vi faktiskt gör dagligen. Tusen tack, verkligen. Nej, det där går inte. Det är för mycket vilda västern, hör du? Fan, vilka krav du har då. Många av dem som säljer faktum har haft ett helt vanligt tryggt liv. Men så har det hänt någonting. Man blir om i jobbet, råkar ut för en skilsmässa eller får en depression. Och vips, så är man ute på gatan. Idag ska vi prata med Bernard som säljer faktum. Som ska ge oss några tips om hur vi ska tänka om det skulle hända mig eller dig. Du, om det är så här nu att jag blir hemlös, alltså, hur gör man? Alltså, vad är det jag måste tänka på då? Du måste ju tänka på att ha någonstans att sova över natten. Och om man inte har det så sover man utomhus? Ja, får man göra. Var sover man då? Man kan sova på McDonald's, många som gör tills chefen kommer och slänger ut dem. Och sen är det många som sover i botaniska slottskogen. Och... I botaniska? Men ja. Om jag skulle gå ut och stå och sälja så får du liksom hjälpa mig. Kan det se ut så här? Nej, inte om du ska sälja faktum. Det tror jag blir lite, det blir nog lite kallt efter ett tag. Alltså. Men vad säger du? Ska vi åka och fixa lite kläder till mig då? Ja, men det tycker jag. Får du hjälpa mig med det? Ja, det kan jag göra. Nej, det där blir alldeles för kallt. Nej, det där går inte. Det är för mycket vilda västern, hör du? Fan, vilka krav du har då. Ja, men det där var ju perfekt. Är det bra? Ja. Det är halk... Ja, det är halk... Det är bra. Ja, det är nog, kan nog vara jäkligt bra. Ja, du gillar det. Det är som en råttfälla på den. Vad konstigt ser ut där på den bilden. Det ser ut som en skummis. Faktum, ja. Sveriges största gatutidning, ja. Senaste numret. Ska vi prova som om du kommer gående? Ja. Ja, gott folk, har ni chansen att köpa Faktum? Jordens största gatutidning! Du kan ju inte vara så gå på er när du säljer Faktum. Alltså? Nej, det blir för mycket för folk, då backar folk. 50 spänn? 60. 60 spänn? 60 spänn. Förlåt. Du har inga pengar. Har du inga pengar? Det går med Swish eller app också annars. Ska du ha en? Ja. Men det gör man då. Yes! Man får se hur kalendern ser ut. Ja, det får man göra. Och sen har du den på väggen och så skriver du in här. Aerobic. Jaha, okej. Tack så jättemycket. Ha en trevlig torsdag. Jättegulligt. Du, hur gör du med mat och så? Käkar du här ofta? Eller på härbärget? Inte nu för tiden, men när jag var helt hemlös, då var jag här 4 dagar i veckan. I ett års tid ungefär och käka. Vad socker det fanns där borta. En hel trave. Ja. Många som är hemlösa, de äter ju mycket socker för att hålla energin uppe när du är ute på gator och så hela dagarna till exempel. Det är också en känslig fråga då, eller vad ska jag säga, men om du vill ligga med någon, kan man ta hem någon till, alltså kan du ta med dig någon hem till härbärget och... Det är ju svårt att sova över hos någon överhuvudtaget om man ska vara inne klockan 1. Då får du gå med någon hem då, eller? Ja, det får jag göra och då riskerar jag att bli av med boendet, så att... Det kan ju bli så också. Eller så får ni banka i parken. Ja, typ. Du, är det därför det heter uteliggare kanske? Ja, det är mycket möjligt. Ja, så kan man. Förlåt. Men okej, summa summarum. Varma skor, jacka, titta folk i ögonen. Inte ropa för mycket som jag gjorde i början. Har fått med? Ja, jag tror det. Så försöka vara trevlig och hövlig mot folk. Det är du? Ja, det brukar funka väldigt bra.
Ja, där fick vi lite matnyttiga tips. Och vill du hjälpa någon som hamnat i den här situationen så köper du ett nummer av tidningen Faktum. Äsch, det var väl inget märkvärdigt. Kallt var det i alla fall. Petrina, du är där. Jag är här. Jag är här. Vincent, du har ju varit med förut. Men du är ju ny. Sara Bergström heter du, visst är det så? Stämmer bra det. Och var kommer du ifrån? Vilken organisation? Eller vem jag kommer från ett företag som heter Frankenius Equity. Ett privat investmentbolag här i Västsverige. Och vad är det ni gör? Alltså varför... Varför skänker varför ni pengar? Varför är jag här idag? Ja, varför skänker ni pengar? Vi har bestämt att skänka pengar till en vårdfond till Faktum som kommer att användas under det här året. Okej. Okay. Och er verksamhet i övrigt, vad är det? Ja, det är inom diverse branscher, men mycket inom detaljhandel och e-handel och sport och design bland annat. Och visionen med att göra så här, vad är det? Alltså, vad är er vision med att skänka pengar så här? Liksom? För det gör ju inte alla. Nej, viljan är ju framförallt att hjälpa människor i ett utanförskap som behöver hjälp att kunna prioritera, att kunna söka vård och kunna ta den medicinering som krävs. Det är ganska lätt i olika situationer att prioritera ner det, och vi vill, för att vi har sett det med egna ögon, se att man faktiskt kan göra detta. Och därför har vi varit med och startat den här fonden med Faktum. Men rätt medicinering, alltså vadå? Får inte alla det? Nej, vi har min kollega och ägare till bolaget var själv... länge och besökte sjukhus, och på sjukhusvistelse så såg han att människor ransonerade med sin medicin. Och då valde han att börja bestämma att stötta personer så att man kan få den vård som man behöver. Det låter ju helt sjukt tycker jag att det ska vara så. Vad fantastiskt jobb ni gör ändå. Och hur mycket pengar är det? Vi har valt att sätta 100 000 till Faktums vårdfond i år. Har du någonting så att du kan visa som jag tänkte överlämna till Faktum? Så det är på sant menar jag? Det är på sant, riktigt. För det är på riktigt. Där är den sådär, ja. Jättebra. Och Vincent, du är ute i samma ärende, kan man säga så. Sätila Foundation. Det stämmer. Vad är det då? Det är en stiftelse som är grundad av min pappa, Lennart. Ja. Han befinner sig just nu i Los Angeles. Och han har valt att avsätta ett belopp varje år. Och min roll då som delaktig i stiftelsen ihop med de andra medlemmarna är att hitta hur vi kan spendera de här resurserna på det mest effektiva sättet. Okay. För att nå ut och hjälpa så många som möjligt. Och varför vi gör det här för mig är ganska självklart. Det finns stora problem i vårt samhälle och de kommer inte lösa sig själva. Och det krävs att vi engagerar oss och bidrar antingen en del av vår egen tid eller pengar beroende på vad man har. Och vi tycker det är sunt och någonting som alla borde göra. Tänk om alla var som ni. Vad häftigt det hade varit, va? Och du sa på bästa sätt så där. Är det så ni tänker också? Vad gör de här pengarna bäst verkan? Är det så ni tänker? Kring den här vårdfonden exempelvis. Ja, men framförallt vill vi stötta människor som lever i socialt utanförskap. Som har begränsade resurser. Mm. Och att knyta till sig företag som faktiskt vill stötta inom hälso- och sjukvårdsvården. Då. Mm. Att kunna med sin professionella kapacitet hjälpa till. Mm. Hur länge har ni hållit på med detta? Ja, om man går tillbaka så är det ju över 10 år. Wow. Men just med Faktum så blir det ju första året. Ja, jag fattar det. Men ni har hållit på med det så länge. Alltså. Ja, det har vi gjort. Och ni har hållit på ett tag också, Vincent, va? Ja, det stämmer. Farsan har varit involverad ganska länge. Jag har inte varit involverad jättelänge. Men jag vill engagera mig mer framöver, absolut. Det är så. Mm. Nu har ni chansen att säga någonting fritt så där bara. Va? Är det någonting som ni känner så här, fan, vi glömde det, vi fick inte sagt det. Petrina, tänker du på någonting? Nej, jag tycker jag ska bara säga att vi har ju valt att avsätta medel då för försäljarfonden. Och tanken är att de ska gå till aktiviteter och verksamheter som gynnar Faktums aktiva försäljare och underlättar deras vardag. Så... Shit, vad häftigt. Och du håller du också upp det. Och det är också 100 000, visst är det så? Exakt. Wow, va? Det är grymt. Det är grymt.
Får man lägga till en sak? Det är klart, man får lägga till två saker om man vill. Glöm aldrig köpa en tidning när ni passerar en faktumsäljare. Även om ni har läst den, köp en till. Ja, ge bort, köp en till, ge tillbaka den, men köp den. Man får köpa så många tidningar man vill. Är det så? Också. Ja. Men hade de inte sju som är övergräns? Eller för... Nej, det är klart man får, Petrina. Det är klart man ska köpa tidningen. Och den är ju faktiskt bra. Den är riktigt. När man läser den så är den så här, fan, den är riktigt bra. Alltså, va? Vet ni vad? Nu är det så här att vi ska... Ni sitter kvar. Så här kommer det gå till. Det här har inte vi repat, utan jag freebasar nu. Är det okej? Okay, nu ska vi se på winga det. Alltså. Nu ska vi winga vi här som fanken här, va? För nu ska vi ta in lite kockar. Och sen, och de har också skrapat ihop pengar. Och sen tar vi in vd på Faktum. Och sen ska han få hela famnen full av checkar och grejer. Sådär, va? Så då säger jag välkommen in kockarna, och en applåd för dem. Ah! Kockgänget. Ja, ni har egen mick. Vilket gäng alltså. Och då säger du så här, hej, jag heter, och så berättar du, och jag är kock. Varsågod, prova. Hej, jag heter Mikael Sande och jag är kock. Och hej, jag heter Katja Palmdahl och jag är också kock. Precis. Men det är en... Förlåt, det var jävla otrevligt gjort. Bara när du fick din applåd så går jag in och bara manspreadar eller vad det heter överallt. Men ni är några fler där ute. Visst är det så? Absolut. Och vi ska titta på vilka det är. Kolla här. Ni kan väl bara checka av att det är sant. Sassi, Tagesson, Lyxell, Mats, Sande, hela liga. Det är några kvar, de här gamla tjockisarna. Jag vet, men de har så mycket annat för sig. De har mycket annat att göra. Va? Så här, shame on them, säger jag bara. Får jag fråga, hur mycket har vi fått ihop? Ja, det var en ansenlig summa. Jag kan säga att jag blir ju jätteglad att det var över 10 000 kronor. Va? Närmare bestämt 10 700 kronor. Shit, och det är ändå inte klart ännu. Har ni soppa kvar? Vi har lite soppa kvar. De har soppa kvar till oss. Jajamän, och alla får soppa. Nu har jag tänkt så här, va? Om ni kommer upp också, så ska vi plocka in Peter, som är vd för Faktum. Och så ska han få hela den här... Härvan, och han har med sig en försäljning. Åke tror jag är med också, va? Visst är det så? De nickar. Så då ska jag bara kolla så jag har rätt. Det här är Peter Kronvall och Åke! Nu tar ni emot bara här, va? Jag kan ta det. Så, då kan vi börja här från vänster. Vincent, vad har du i din påse? Förlåt? Vad hade du att lämna över? Och ge här? Ja, det är ju faktiskt en försäljarfond, 100 000 kronor. Sara, vad har du i din lilla påse? Faktums vårdfond stöttar personer som lever i hemlöshet eller socialt utanförskap med vård inom hälso- och sjukvårdssektorn. Får jag ge den till dig, Åke? Yeah, får jag krama dig? Det låter bra. Varsågod. Ja. Och sist men minst... från Göteborgskockarna då, dryga 10 000 spänn. Varsågoda. Ja, det var en fantastisk tur. Tack så mycket. Inga till. Ja, just det. Och då är det ju så här, va, att tidningen kommer att sälja så mycket billigare med en tia tills de pengarna är slut. Visst är det så? Den till Faktumförsäljaren, alltså inte till er som köper dem där ute. Så lätt kan ni inte ha det. Däremot lägger vi på en tia på er. Så att, nej, det gör vi inte. Ja, där har vi det. Någonstans. Vänta. Vad sa du? Vill du ha den nya skivan?
Vi ska berätta om den nya skivan. Faktumplattan. Faktumplattan har ju EU ute nu. Köp den. Jättebra är den. Jag har inte hört den, men det kommer göra. Bra, tack! Hej då. Tack så mycket. Nu ska vi... Ja, absolut. Nu ska vi höra vad de har att säga till sitt försvar. Ja, man kan inte komma ihåg allt. Man vill ju gärna tacka också. Men mina damer och herrar, Åke Nilsson! Det är en jättestor ära för mig att få representera hela försäljarkåren. Och det, de här pengarna kommer att göra stor skillnad. Med bägge fonderna. Det kommer att komma många väl till pass. Så tack så jättemycket för det. Sen är det också så här... Det är en fantastiskt stor ära att få stå på scenen tillsammans med Åke. Vi hade en session tillsammans när vi hade en rosettändning utanför posthotellet. Och en stor glädje att få prata med dig igen. Du är en fantastisk inspirationskälla för oss alla. 10 000, drygt 10 000 kronor gör att vi imorgon sänker priset för alla våra faktumförsäljare. Så att vi höjer deras lön. Och alla ni som har köpt soppa... Stort tack. Det betyder otroligt mycket. Eller hur? Tack så mycket. Den där kramen förmedlas från hela försäljarkåren. Ja, som vi hörde innan så finns det också en faktumplatta som är ute nu. Och den kan man köpa även där så många ex man vill. Ju fler desto gladare blir jag. Så gör mig den tjänsten. Och faktumplattan går ju till som ni vet att det är försäljarna som har fått önska sina favoritlåtar. Och sen så kommer ett gäng riktigt grymma svenska artister att tolka de låtarna. Och en av artisterna som är med på årets platta är ingen mindre än Petra Marklund. Välkommen fram! Hej, där kom du ifrån. Varsågod. Nej, så ser jag dig. Välkommen hit. Tack. Ska jag stå här? Du får gärna byta plats för mig bara. Så. Du är ju en av artisterna som är med på Faktumplattan. Ja. Hur känns det? Vad tänkte du när du fick frågan? Alltså, jag tänkte att bra tidning, bra syfte och... Härligt att vara här. Så att för mig känns det bara... Självklart. Självklart, ja, verkligen. Och vilken låt har du valt att tolka och varför? Ja, jag har valt att tolka, det kanske kan vara låta som ett otippat val, men jag har alltid älskat Monica Zetterlund. Hon gav mig inspiration till min första kortklippta frisyr och sen, nej men, och framförallt hennes röst har påverkat mig. Hon har lärt mig sjunga jazz när jag var liten. Så därför så tänkte jag att göra det idag. Och vilken låt är det du har valt? Jag har valt en låt som heter Trubbel som har... Ja, den är fin. Den har ett väldigt fint budskap tycker jag. Men vet du vad? Kör den med en gång. Petra Marklund med Trubbel. Alla blommor, nu surrar bin och fåglar sjunger överallt. Nu stryker vinden genom trädens höga kronor. Men i min trädgård är en visset mörkt och kallt.
Här är det risigt och förvuxet, fult och snårigt och lika hopplöst, grått och trist som i mitt bröst. Där ute doftar det av sommarns alla dofter. Där är det sommar, men här inne är det höst. Jag levde lycklig här med dig och mina katter. Ett liv i synd och utan omsorg, att bli frälst, försonad med min karaktär. För jag har aldrig förmått att säga nej till någonting som helst, och aldrig nekat mig det ena eller andra, och levat livet tills jag krossades en dag. Det börjar med att du bedrog mig med en annan, en som du sa mycket finare än jag. Och grät tog veckor, ropen blandades med gråten, och jag blev grundligt jämfört med din fina vän. Tills hon, du sa att hon givit dig på båten. Då blev det dödstyst här i trädgården igen. Och från den stunden blev den kvinnan dubbelt hatad. Hon hade lekt med dig, med oss, ett litet slag. Och tänk, jag kände det som även jag var ratad. Jag ville slåss och gick mot mitt livs nederlag. Jag gick med hammaren beredd under kavajen. När hon kom ut i sina skarf och sa god dag, bara stammade, minns jag inte var. Och jag blev bjuden på likör och cigariller, och kunde inte förmå mig att säga nej. Och när vi skildes var vi bästisar och bundis, och jag tog saker som du glömt med hem till dig. Jag går omkring i mitt Pompeji, ibland ruiner. Jag traskar runt resterna utav vårt liv. Men du ska aldrig åt det gamla ska vi binda vackra kransar och ta vårt liv och mina katter som det är. Och trots all kärlek, frist och all trasighet och fransar, det ska jag älska livet ut. Dig har jag kär. Hej. Har ni tur på den här? Nej.
på nu? Jag ska ta den där istället. Nu är det ja. Härligt. Peter har redan sett. Peter Kronvall är VD på Faktum. Det var en egen direktör. En liten verkställande direktör. Peter, är gammal syntare? Det kan man tro. Eller? Yeah! Han tycker mycket om sin hund Doris. Och han skjutsar en jättemassa mängder barn till mängder av sportaktiviteter. Mängder av tid. Han tycker också om att prata telefon och bestämma saker. Det är Sara. Sara Brits. Vår fantastiska chefredaktör för Faktum. En applåd. Hon älskar hundar. Promenader. Och så älskar hon Lars. För det mesta. När hon inte planerar nästa nummer av Faktum som jag hoppas ni kommer att köpa så håller hon på att träna fullt inför Cykelvasan. Kan man inte tro mig, så är det. Har ni haft det bra? Ni har varit fantastiska. Vi vill bara tacka. Tacka alla ni som har kommit hit. Tack till alla som stöttar oss, som har jobbat både ute och inomhus under den här fantastiska kvällen. Stadsteatern, en extra applåd. Tack för att vi fick vara här. Vi vill också tacka våra sponsorer och vi vill tacka våra företagspartners som har stöttat oss hela året, om faktiskt inte bara en sån här kväll, utan gör det faktiskt möjligt att varje månad göra Faktum. Eftersom vi har inga kommunala bidrag, utan vi är fullständigt beroende av de som stöttar oss från näringslivet och alla er som sitter här ikväll, som har köpt biljetter och som köper Faktum. Värme. Ett stort hjärta till alla er. Det betyder så otroligt mycket att ni kommer hit, ni skrattar och ler, ni lyssnar och känner. Faktum finns bara för att ni köper den. Och har möjligheten att säga hej till alla våra fantastiska kollegor, våra försäljare. Och det är våra försäljare som vi finns till för. Utan dem skulle vi inte finnas överhuvudtaget. Och jag önskar att någonstans att vi inte borde behövas, att vi inte borde stå här ikväll. Men så länge som utanförskapet och hemlösheten ökar så kommer vi finnas. Och tillsammans med er kämpa mot de sociala orättvisorna och mot utanförskapet. Så jag tackar mig med hela mitt hjärta. Det är en ära att få stå här ikväll framför er. Och jättetack när ni kommit hit. Tre. Vi fortsätter att jobba med tre viktiga saker. Vi vill lämna er med tre viktiga ord. Säg hej. Köp en Faktum. Och se varandra. Och så vill vi tacka även Peter och Petrina. Vilket jobb de har gjort ikväll. En stor applåd för Peter och Petrina! Tack så mycket. Tack. Ta hand om varandra ikväll. Kör försiktigt. Krama varandra i trafiken. Ha det tack bra. För att ni kom. Tack. Hej då. Ses nästa år.